Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del 4 i min rollercoaster Tycoon 3, let's play. Och jag är precis färdig med katten Svartskäggs. Ohoj landkrabba, hejdå landkrabba. Skrattåsen, eller den försvunna Atlantis. Eller Monstersjön, jag tror jag kör på Skrattåsen. Det låter roligast. Vet inte varför, men... ska man trycka på... Nej, vänta. Nej, den där förmodligen. Förmodligen ska vi starta ett nytt spel på denna. Men ja. Det blir bra. Där är det så kör. För aktivering. Det är det enda tråkiga med det här spelet. Laddningstiden. Men det är inte så farligt. Det trots för lång tid. Initialisera park. Om 3, 2, 1 och... Där, okej. Skrattåsen, slå till och bygg en luxuös oaspark i öknen. Kan du släcka besökarnas nöjestörst samtidigt som du undviker att ta dig vatten över huvudet? Lärling, minsta parkvärde. 20 miljoner. Villkor kan införas när som helst. Besökare i rent poolkomplex 40. Det här måste vara pengar då alltså. Tror jag. Ja, det borde vara. Okej. Okay. Ja, vi börjar väl då. Ska vi börja med att göra poolkomplex kanske? För jag vet inte om jag... Eller ja, jag vet inte. Vad är det här? What is this? Är det ingången eller? Nej! Shit, vad mycket den låter. Jag sänker jag lite. Jag har på typ högsta volym så... Det kommer inte vara någon skillnad för er. Ni kommer redan ha lågt från början, men jag drar på asökt. Men okej. Det här måste vara ingången till parken då. Eller? I don't know. Okej, vi säger det. Fast här ligger ju ingången. Du kunde jag ju tänkt ut själv. Okej, det är gratis inträde. Det är bra. Så ska det vara i en riktig park. Här är vi toaletter. Och de är öppna som det ska vara. Okej, skulle kunna ha något stånd här i början bara för att liksom välkomna gästerna tror jag. Se vad det finns olika grejer. Bankomat är bra att ha. Fan, man ska ta ut pengar. Kanske finns här. Nej, det gör det inte. Okej, vi sitter en bankomat här. Det blir bra. Sådär. Ny attraktion. Jetskis. Det måste jag. Det ska vi nog fixa sen. Temat i den här parken verkar vara typ... lite såhär oas, vatten, paradis, öken style liksom. Så här skulle jag kunna göra en jetskibana i det här vattnet här. Hej på er fåglar. Vet ni vad jag kan göra med er? Jag kan faktiskt plocka era fjädrar. Vänta. Hausar vi och ser vi så här. Nej, det gick inte det. Det har gått förut, vänta. Där. Nu! Haha! Det går. Måste bara tycka till många gånger här. Vänta. Ja, den var svårpockad. Så. Okej. Okay. Vet inte varför jag gör det här, men det är bara kul. Så, nu ska vi starta igen. Haha! Det var mycket elakt. Okej, okay, den här kan vi öppna nu. Sådär. Väldigt bra det är. Jag skulle kunna göra en till bankomat här bredvid faktiskt när jag ändå håller på med bankomater och massa skit. Typ så här. Så. Ser vi sådär. Så. Okej. Jag har ett stånd här med. Ett vanligt stånd bara. Informationsstånd är bra att ha. Vi kan ha det här. Shaken avskyr visuellt kaos och betalar bara bra. Betala bra om det tema bygger två attraktioner på ett likvärdigt sätt på hans, vid hans palats inom ett år. Okej. Okay. Äventyr. Antal attraktioner 6, i nuläget 4. Okej. Okay. Ja, jag accepterar. Jag vet inte vad jag ska göra riktigt, men... okej. Okay. Det får bli bra så. Jag tror inte man behöver paraply så det är jättemycket här. Men vi kör på det. Okej. Okay. Tröstnär dig. Jag spelar faktiskt in nu. Okej, okay, om jag ska sätta... Vad är det här? Det är ju poolkomplex ju. Poolkomplex... ja, men det är ju en pool här inne ju. Vad liten den var. Ja. Det blir bra. hans palats. Det måste vara den här borta. Ja.
Jag tror att det räcker med att de bygger två attraktioner som är äventyrsbaserade här, tror jag. Det behöver nog inte vara Bivians palats kanske. Men jag måste bara hitta någon som är äventyrsfixerade. Är det den? Västern. Skräck. Där är äventyr. Ta bort alla de här andra så ser vi. Ja, det var nog bara den då. Okej, vi kan sätta den här någonstans. Vi sätter den här. Eller? Ja, det blir bra. Se hur den här går. Okej, kögång nu då. Först och främst. Ska det verkligen vara den typen? Jag kör på plankan istället. Det känns lite mer äventyrligt. Om ni frågar mig i alla fall. Jag har ju väldigt mycket erfarenhet av äventyr, som ni kanske vet. Ska jag säga faktiskt. Oj, shit, fel. Pearl! Så kan vi göra så här. Så! Perfekt. Jag skulle kunna göra ännu längre så det blir så här. Så! Ännu bättre. Vilken kögång. Helt fantastiskt med skyltar. Så, och sen ska vi göra såna här med. Som ska vara där. Sånting. Oj, den räckte inte ner där. Nu. Så! Då så! Varför är den så? Ja, det är nog bara för att den är på land och det är inte det andra. Ja, då öppnar vi. Då öppnar vi. Ja. Yeah. Kan väl öga tunnlöda. Kanske kan sänka en led istället. Ny attraktion. Dinoburgare. Det är väl ingen attraktion, men det är en burgare. Nu ska vi kolla vad det står här. Vad har vi i uppdragen då? Den borde vara någonstans. Här. Nej, inte alls den. Här. Men. Jag vet inte. Jag vet inte. Vad jag ska göra. Men vi kör på det. Jag borde anställa lite fler. Lite fler sådana här mekaniker. För det är lite ont om sådana just nu. Kan öka tiden lite. Öka tiden heter inte. Det heter ju. Öka. Jo, det kanske det heter i alla fall. Mekaniker. Här. Vi har inte en enda mekaniker. Släpp ut han här då. Så, nu blir han glad. Ni kommer inte alls fundera på att säga upp er. Ni kommer bli jätteglada av att bara jobba här. Så. Vi kan öka lönen lite på varenda en av de här så blir de lite glada. Så. 65, det får duga. 65. 65. 65. Stegosaurus. Ny uppfinning. Okej. Okay. Jag ska ta och kolla vad de här jetskina var för någonting. Som det stod så mycket om. Det stod inte alls jättemycket om dem egentligen, men. Här. Jetskis. Okej. Okay. Det är väl bara en vanlig sån här bergochdalbaneattraktion då, antar jag. Man kan ju kanske. Om du ändrar den här världensamlingen så har du att du måste bort eller flera vattenfall. Vill du fortsätta? Nej, det vill jag inte. Testa att sätta den så då. Se hur det här går. Så. Kör vi! Haha! Jag vet inte vad man ska göra här, men. Jag kan köra runt den här lilla udden här, eller den här lilla ön. Jag kan inte svänga här bara för att göra det mer fantastiskt. Kolla här vad fint. Så här. Runt udden här. Det är lite coolt att man svänger så här. Det blir som en rak ränna så. Det blir perfekt. Nu kan vi automatiskt sluta den. Nej, det ska vi inte alls. Det blir skittråkigt. Bara bygger så här. Så här lite. Nu kan vi automatiskt sluta den. Så, perfekt. Nu blev det mycket roligare. Okej. ingång. Och utgång. Och så lägger vi till en sån här gång här. Den ska vara i den här gången. För att den här var mer oaslik när det var inte alls det. Sci fiction, västern. Men finns det ingen äventyr? Den är lite mer äventyr, då tar vi den då. Den ska nu upp lite där, tror jag. Ännu mer. Ja, men herregud, funkar ju inte. Det här funkar ju inte! Sätt den lite mer så här då.
Det här blir jätteskumt. Nu kommer de få gå under den där, men ja. Det blir nog bra. Jag undrar där ens går. Bläckfisk, ny attraktion. Men gud, det här blir skitkonstigt. Ska vi ha allting här i samma då kanske? Nej, det går inte alls. Ah, shit, nu blev det svårt. Vi kan göra så här. Så. Nu. Nu funkar allting som det ska. Så, ska vi göra en gång här. Som går här. Så. Nu kan alla gå. Åka. öppna. Och så sänker vi priset. Så inte någon som vill åka den här i alla fall. Men. Kan du öka antal vagnar här, tror jag. Nu är det bara en där. Så. Vagnar. Kan nog inte öppna dem när de är öppna. Barnkarusell. Det har jag alltid velat åka. Perfekt. Nu bara vänta och se ifall någon kommer dit. Det är ju några där ju. Nej, de är inte tillbaka. Okej. Ni behöver inte om ni vill, hörni. Men, ja. Okej. Vad är det här? Jaha. What? Åh, vad coolt. Vad är det för något? Är det typ... Ja, de var lite coola. De var lite coola. Okej. Jag skulle kunna ha någonting här som liksom lockar hit dem. Typ någon barnkarusell till exempel. Haha, jag är så smart. Här, barnkarusell. Måste vi ha. Shaken är mycket nöjd. Ta emot den här bröd. What? Klarar jag uppdraget nu? Okej. Okay. Jag har inte ens gjort någonting. Ny attraktion. Jätteparisjul. Parisjul måste man ha på en lekpark, vill jag på säga. Vad heter det? Det heter inte lekpark. Det heter nöjespark. Men det är nästan samma sak. Vad hade vi där nu? Måste ta bort det här. Kan jag så här, för jag vill inte ha den utgången där. Så, vi har ingången här. Så vi utgången. Där. För då lockas man liksom att gå ner hit sen när man kommer ut ur den här. Så ja. Ny uppfinning. Jättegräshoppa, 45 grader. Tack du. Jag är inte behov av någon gräshoppar nu du. Men det var snällt att du tänkte på mig. Här skulle man kunna göra en liten gång. Så här. Så. Och så öppnar vi den här. Sen måste vi bara en gång ner härifrån. Va? Det är alltid... Oj, shit. Alltid bra att komma ner här. Efter att man har åkt den lite. Här. Så där. Och så går man ner här. Och så tvingas man liksom... att gå hit bort sen. Redan folk som har börjat åka. Ja. De verkar ju gilla det här. Nya station. Anpassa stånd med annonstavla. Nej tack. Massa nya grejer som kommer hela tiden. Vad är det här? Ja, men det är ju asmånga som vill åka den här. Kolla, vad strömmar in med folk. Som är kul. Okej. Ett matstånd hade inte suttit fel. Jag ska bara kolla en grej. Jag måste nog... Jag har inte en enda städare. Det är bra om man anställer. Det behövs ibland. Så. Ta tre stycken blir nog bra. Det blir lagom där. Ja. Yeah. Ska vi öka lönen på dem här. Som också får lite mer. De har riktig skitlön. Dricka är min nya attraktion nu. Ja, nu gör vi matstånd här. Kan vi inte göra... Nu gör vi McDonald's här. Nu gör vi ett rent McDonald's. Fast med dinoburgare istället. Här. Så. Då har vi dinoburgare. Så fixar vi allt det här. Sen ska vi ha... Dryck. Mittemot passar ju bra. Sådär. Sen ska vi ha... vad säger jag nu? Dricka fick vi ju nu. Sådär. Shit, vad många som kommer gå hit på att köpa mat nu. Och sen... Ja, vet jag inte vad vi ska med det. Chokladpizza. Renaste park. Det är ju bra. Det har ju lönat sig att köpa alla de där då. Ny attraktion. Utkikstorn. Det måste vi också ha. Shit, det händer så mycket på en gång. Det är väl kanske för att jag spolar fram. Men, ja. Okej, okay, nu har jag öppnat massa grejer här. Nu är det bara att käka. Nu får de inte klaga på att de inte har mat i alla fall. Jag måste ha lite mer grejer här, för det är ingen som kommer hit. Oj, det var rätt många här i alla fall.
Hur kan de tycka att det här är kul? Bara kolla här. Jag hade aldrig velat åka jetski om jag var tvungen att åka en sån här bana, så här specialfixerad bana. Nej! Nej! Det var inte, jag trodde de skulle åka rakt så. Men kolla. Jag har ju fällat upp allting nu, vänta. Ja, det här kan jag förstå. Oj, oj, vad händer nu? Kolla här nu när han åker iväg här. Han måste liksom svänga så här. Ja, men det är kul. Det är kul. Okej, nu skulle jag kunna fixa Maston här med. Här sägs choklad. Är alltid gott. Kan vi göra det? Så, något mer. Något mer mat. Vi kan göra lite leksaker där. Vad ska vi ha för något? Har vi något västernaktigt? Nej, det har vi inte. Vi kan ta ballonger. Ballonger ska vi ha. Det ska vi ha här i ingången så alla kan ta. Och gratis ska det vara med. Vänta. Det är nog bäst som vi tar bort den där, tror jag. Den var inte. Den passade inte bra att ha där, tror jag. Ta bort. Om vi tar så här. Så ballonger. Men de kommer inte komma med oss. Så de är så. Säger man så här. Jag vet inte om de kommer vilja köpa den när det är så konstigt utplacerat. Det funkar kanske med att jämna ut marken bara. Se. Det gör det kanske inte ändå. Oj. Oh shit, nej, vad gör jag? Åh, ja, vad gör jag? Nu blev hela det här helt konstigt. Åh, nej. Nej, nu har jag failat upp det här totalt. Ah, shit. Vi gör så här. Ta bort den här. Kan du komma ut nu verkligen? Ja, det kan. Se om vi ut den här igen. Så. Så, och sen testar vi att sätta ut den här igen. Nej, det här var inte bra. Vi sätter den här ner istället. Så. Nej! Vi är helt sådär igen. Vänta. Ta bort den där, vi vill inte ha det längre. Du var ingen rolig människa. Ah, shit vad jag failade upp parken nu. Så. Och sen sätter vi ut ballonger här. Där. Nej. Nej. Där. Och så gör vi en trappa upp dit. Så. Haha. Allting funkar om man vill. Titta. Vad fint. Så. Och så öppnar vi den här. Så gör vi så att vi har massor av olika färgade ballonger. Så man kan bara. Ah. Så. Det finns gröna ballonger. Det finns blåa ballonger. Det finns gula ballonger. Det finns röda ballonger. Och det finns. Det finns även min specialitet. Bajsfärgade ballonger. Om man vill ha. Så. Nu kommer alla vilja köpa ballonger helt plötsligt. Världen kommer bara krylla av mina ballonger. Okej. Poolkomplexet måste vi fixa till nu. För det här är verkligen skit. Nej, usch vad fult det är. Nej, usch. Vi skulle kunna utveckla det lite, tror jag. Men du får hålla tyst du. Om jag spelar in kan du ju inte skälla. Lille hund. Ja. Okej. Vad ska vi sätta det? Jag undrar om man kan bara ge ett hål i väggen här. Jag vet inte om det kommer bli snyggt. Men ge ett hål här. Jag får nog ha uppe det här byggmaterialgrejen här för att ta bort den. Ja, oh, shit. Jag vet inte om man gör det här. Men så, vänta. Oj, nu. Oj, oj, oj. Vad händer nu? Okej, okay, där. Nu. Så, perfekt. Nu kan vi ha en gång över där till en ny grej här. Så. Nu ska vi se. Då gör vi en poolkomplex här. Sådär. Jag måste avsluta delen om 30 sekunder. Men vi kör det på i alla fall. För jag tycker det är kul. Och så tar vi bort. Nej, vad gör jag? Vi ska sätta ut den här. Så, nu är den lite igång där tror jag. Nej, det blev inget med det. Varför blev det inte så? Nej, här du. Okej. Jag kanske får jämna ut marken lite igen. Kan testa det. Oj, shit. Nej. Oj. Aj, aj, aj. Nu blev det inte så fint här. Oj. Vad har jag gjort? Ja, vi kan
Vi kör på som ingenting hade hänt. Så. Så en gång. Men det går inte att sätta ut gången. Vänta. Jag förstår inte varför. Kanske kan sätta ut såna här då. Jag bara försöker ta bort de här med. Det var inte snygga de här alltså. Väggarna som jag har. Nu går det. Nu borde det gå att sätta en gång där med. Men skit det. Nu kör vi den. Okej. Gud vad fult det blev. Det gör inget. Så. Så tar vi bort de här palmerna. För de är i vägen för min fina pool. Bort. Sen bort på dig med. Bort. Så. Nu ska vi säga. Nu blir det mycket bättre. Ja. Så här. Skulle kunna skärma. Vi skulle kunna härma denna och göra en trappa ner där, tror jag. Oj, nej! Ser ingenting. Där. Här. Vi bara, om vi, jag vet inte hur det här funkar, men om vi gör så här. Först sätter vi ut massa sådana här. Så här. Sånting. Sen sätter vi ut en trappa här. Jag vet inte hur man gör det, men... shit. Om vi gör så här. Så kan vi börja med att göra så här. Där. Jag tror att det är så högt det var här. Ja, det var. Okej. Så. Så. Så där.